har åkt till Rättvik idag. Det har regnat flera dagar så vi passade på att åka nu när det skulle vara sol. Det känns som värsta höstdagen. Det blåser. Hör ni ens vad jag säger? Det blåser som fasen. Det är mulet. Ja, hösten är här helt enkelt. Fy, jag var inte alls klar med sommaren. Jag har i alla fall käkat pizza och tänkte gå ut på den här långa bron som finns i... Ja, här är Rättvik. Och sen tänkte vi ta en liten tur på stan. Kolla på raggarbilar och köpa churros eller något. Där uppe bakom mig på berget så har de rådel. Det brukar vi köra. Eller brukar, vi har gjort det kanske 3 gånger. Men det är ganska skoj. Då åker man liksom upp högst upp på backen och sen så åker man rådel ner. Passar alla åldrar, även småbarn, så åker man så här familjerådel. Sitter en vuxen bakom och barnet fram. Går i en jäkla fart om man vill. Nu ska vi se om de har käkat klart där borta så att vi kan gå ut på bron. Danny och Tille ska bada eller? Men alltså på riktigt, jag fryser i tjocktröja och ni ska bada. Hallå? De kommer inte ens hoppa i. Visst var det förra året som vi åt på den restaurangen? Ja, just det. När Eddie var nyfödd så fick man ju hamburgaren i en raggarbil. Och pommes. Ja. Eller en flagga. En stor bil. Ja. Pommes och chicken nuggets. Ja, just det. Och chicken nuggets fick man. Kolla den här bilen. Han kör med dörrarna öppna. Den bilen. Där. De där föreställer min familj och de står och tittar på stavhopp. Vilket väder det blev nu. Ja. Är du lite bitter att du inte fick sån där stor klubba? Ja, jag vet. Jag fattar det. Nästa sommar. Hur mycket kostar det här? Jag vet inte. Kanske 50 kronor? Inte. Ja, ganska. Nej. Nu ska vi gå tillbaka till bilen. Så, är vi klara med Rättvik för idag? Nej. Joho. Vi ska bada! Nej, vi har ju badat. Ni två har ju badat. Nej, alltså, det är inte varmt, men det är inte kallt heller. Nej. Nu ska ni kissa, sen ska vi åka tillbaka till landet och så ska vi åka genom Tällberg som vi åkte hit. Den här fina... Klockebo. Vad sa du? Klockebo. Nej, den här fina vägen där alla... Vid Siljan. Så åker man förbi sommarlandet också. Koden är 200... Oh la la! Nej, gör så här bara, lufttorka. Nu går vi till bilen. La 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 la.
på väg hemåt. Christian ska gå in och köpa kvällens middag här på laxbutiken. Farmor kommer förbi ikväll. Hon har nog redan kommit. Och sen så ska Filippa och Maxi åka hem med henne imorgon. De har åkt väldigt mycket upp och ner nu. I och med att de har blivit så mycket äldre så tycker de att det är ganska trist att titta på landet för länge. Så då har vi kunnat lösa det, att de har åkt upp och ner med farmor någon gång, med Sanna någon gång. Väldigt bra lösning. Och du då? Du borde sova. Jo. Du har sovit för lite. Du borde sova nu när vi åker hem. Jo. Då ska han åka i sin bil. Sen när Christian har handlat firren klart så måste jag också springa in på Hemköp här borta och köpa lite grejer som Filippa och Maxi vill ha med sig hem i matväg. För att de ska slippa springa i butiker själva och handla och hålla på. Så då skickar jag med det i en kylväska och så kan de tillaga och fixa. De är himla duktiga och ansvarsfulla, det är därför de får vara själva. Bla bla. Några dagar hit och dit. Bla bla. Bla bla. Mm. Sen åker vi hem. Fikar med farmor. Klockan bara sprang iväg. Jag käkade god middag som ni såg. Nu håller jag på att ta fram lite kvällsfika här. Farmor hade med sig hallongrotter och sockerkaka. Och så ska Eddie få äta sin kvällsgröt. Sen ska de små gå och lägga sig. Vi blir väl fast och spelar något fel med... Vi blir väl fast och spelar något spel med Filippa och Maxi som vi har fått göra. Det här med egen tid. Kan inte någon berätta vad det är? Nu är det fika! Klockan är redan allt för mycket. Kvart i nio. Men jag sover. Jag ska inte ha fika. Ska du vara med och säga hej då? Nej. Jo. Min rygg. Men din rygg. Nu är det dags för Dalarnas största karajamma. Hör ni? Björnen. Kvart i nio. Björnen. Är det här bra köp? Ja. Vad ska jag göra med det här? Men du är Björn. Men jag sa precis att vi ska fika och sen gå och lägga oss. Men sluta! Ja. Då säger vi hej då. Så en jävligt rolig sak precis. Men mamma stängde av kameran då. Nu du kan säga. Ja, hej då! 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 Hej då!